90-talsnostalgin fortsätter. Hur går det för våra klassikerkampare? Bilarna börjar se lite smutsiga ut. Vi är ute på rullgrus. Och det regnar som bara den. Bilen har geggat ihop så det är riktigt härligt. Jag kör igenom en översvämning här. Ni får ursäkta att det slaskar lite. Det är sånt som händer. Men S80 bara trycker sig igenom sånt där. Ingen match. Det är som ett tjockt lager av smetig kristyr över Peter Horbrys fina linjer. Jag är imponerad av köregenskaperna i den här bilen. Den liksom bara fäller ut tungan och börjar springa som en vindhund. Idogt och med säker spårhållning. Det är faktiskt väldigt imponerande. På riktigt. Och tro det eller ej, men färddatorn funkar. Alla funktioner kan man få fram i det lilla fönstret här nere på i instrumenthuset. Och just nu så är medelförbrukningen uppe i 0,89. Ganska högt. Tidigare idag så låg den på 0,81-0,82. Men det var innan vi började köra på Lunda. Som galningar fram och tillbaka. 3, 2, 1, kör! Vilket klipp det var den här jämfört med golfen! För att verkligen kunna hårdtesta 90-talet åker vi till vårt hemliga flygfält. Men först måste Kalle fixa sin elhiss som har fastnat halvvägs. Det är inte bra för luftmotståndet. Du ser ju det lilla spåret där som kan lägga på. Det lilla hålet. Där! Trycker du där? Oj, jävlar! Det tror jag att jag spickar ansiktet på mig. Det är rätt inget bra det. Vi kompletterar fabrikens notering från 1998 med vår egen och monterar tillbaka dörrsidan. Nu ska det väl funka. Fint! Nu tror deltagarna att det ska bli prestandatest. Och det ska det, men inte av bilarna. Utan av förarna. Hur långt kan de putta sin bil på 20 sekunder? 3, 2... Jag håller på att styra in i Fredriks bil. Vänta lite. Nej, det gör ingenting. Det är likadant här. Det är bra. Tre... 2, 1, 0. När Fredrik har fått upp farten är det tydligen ingenting som stoppar honom. Det är Fredrik. Jag kommer rulla på dig. Det låter inget bra om din bil, Kalle. Och stopp! Oj då! Oj, oj, oj! Imponerande! Fredrik! Stopp! Sen är det dags för alla motorjournalisters Shangri-La. Jag kommer inte komma runt konerna, men okej! Konbanan. Klara? Färdiga? Kör! Kalle har navigerat mycket med båt i sin ungdom. Det har han nytta av nu. Färdiga.
Joakim sparar inte på materialet eller på konerna. Sen är det dags för precisionsparkering. Kalle börjar. Vad har han på med? Hör du? Ja. Sorry, Edel. Men vänta, ifall du rullar min bil. Där är den. Ska inte vara så rädd om lacken inte. Åh, vad snabbt han kommer göra det där. Med oväntad hjälp från mänskliga backvarnare. Nej! Fan! Nej, men vad fan? Du måste trycka sönder hela fronten förbi det. Nej. Ah! Ja, det är bra. Tryck då! Framåt! Nej. Där är han nöjd. Ja. Gamla gubbar ska inte köra bilen. Ser du vad du gjort? Du har backat rakt in i min bil. Titta, skala, det är lite färg här på det här. Det ramlar ner färg här på grallet. Ja, på din bil. Men vad tror du har hänt med min bil då? Men det var ju repet redan innan. Ja. Ja. Jag ska inte köra bil, herregud. Ser du? Du tryckte i skylten också. Hur bra är bakåtsikten? Vi kollar med den berömda backkäppen. Kalle tolkar reglerna själv. Med ja, men han fuskar ju lite. Jag tycker att vi borde egentligen vara mer mitt på, va? Vi ska ju stå i samma kommun i alla fall. Ja. Det där är ju inte okej egentligen. Klart det är okej. Ja, det gäller bara nästa. Ja. Du kör inte mer. Nu får du en färm och börja backa lite här, tror jag. Ja, vad säger du övriga? Är det här godkänt? Ja, nej. Det är tveksamt, vill jag säga. Det är ju inte mitt på bilen. Vad är det här för någonting? Nej, jag frågade ju det. Ska det vara mitt på bilen? Men jag fick inget svar. Alla sa ja. Först kör du in i min bil och så gör du det här sen. Sen är det Fredriks tur. Allt går bra. Nästan. De mänskliga backvarnarna reagerar lite för sent. Då har vi kommit till tävlingsmomentet. Vi ska kolla egentligen vad de här bilarna liksom defekter och sånt. Och eftersom de här herrarna sitter här och bevakar sina intressen så börjar vi med golfen här. Den ser ju jättefin ut så här på 10 meters håll. Men börjar vi granska lite här så kan vi säga att här har vi lite små defekter. Det är någon ivrig granne kanske som har varit här och slagit dörrar. Här har vi någonting. Det finns alltså lite defekter även på den här som till synes är den fina. Då ser jag. Där har vi något. Här har vi. Vad gör du? Målar du på min bil? Nej, bara titta lite här. Du glömde en buckla där. Ja, men du har ju förstört min bil. Förstört. Här bara tala om att det finns utrymme för lite förbättringar. Ja, men jag kan ju inte sälja den här bilen. Det är ju någon dagisgrupp som har varit i farten här. Det här tar man med en buckelmage för att få bort den här. Här någonstans börjar Fredrik uppträda hotfullt när han upptäcker att den vita penna Anders ritat med inte är så bara att torka bort. Joakim försöker lätta upp stämningen. Det är kanske mest spännande tävlen på alla VG-produkter. Kom och kolla här, ljusreglaget. När du sitter där i bilkön och har tråkigt, hur gör du då för att ta bort ditt ljusreglage? Jo, vrid till nollan, tryck in. Och vrid medurs utan att ta sönder knappen. Sen det går. Och det. Wow! Titta! Fantastiskt! Bra tips! Väldigt bra tips! Där kan man ju ha saker också. Nu somnar Anders där borta, säger jag. Men ja. Jag hoppas att inte det var för att imponera på domaren. Det var bara för att imponera på domaren. Det funkar inte på Polo 99. Du ska få, vi ska nu kontrollera bilens användbarhet. Och på tid så ska du... flytta över till baksätet. Okay. Du ska alltså börja med ett bälte på och sen ska du komma in i sätta dig i baksätet och med bälte på då slutar vi hit.
Bälte på i baksätet. Ja. Var måste jag ha fötterna i baksätet? Du ska sitta i baksätet som man sitter i baksätet. Okej, okay, men det där går att definiera, så det är bra. Ja. Klara, färdiga, kör! Jävlar vad tråkigt det är här. Tyska skitbilen. Ja, men... Ja. Okej, ja. Japp. Du har inte stängt dörren. Ja, men hur ska jag kunna stänga dörren här? Jag tror du kan sitta en här. Jag vill lämna honom här. Ja. Mycket bra. Mm. Imponerande. Ja. Hur känns det där bak då? Ja, men ja, en enkelt åre. Min fot har gått ur led i för sig. Men det kanske man får ta. Ja. Men bortsett från benutrymmet, takutrymmet och liksom... Så att ja, ja. Jo, då satt det. Går bra. Tack för att du har tittat på vår miniserie. Klassikerkampen 90-tal rullar vidare i tidningen Klassiker, i podden Studio Klassiker och på vår webb klassiker.nu. Och om du trycker på prenumerationsknappen här bredvid, kanske också på YouTube. Lite ledigt tar man sig ut sådär. Dags att gå på yoga. Ja då, jo då. Jag har varit med för. Jag glömde min TT-kjol faktiskt. Den ligger då i S80 då.